Hej och välkommen tillbaka. Det har varit ett väldigt långt uppehåll nu sedan sist gång och det har varit väldigt mycket att göra nu under våren och tyvärr så har jag inte hunnit att filma någonting heller. Men jag har en liten tanke här nu inför framtiden och hur det kommer se ut framöver. Och det är ju det att kanalen kommer att byta namn ifrån Eric the Swedish Lawn till ESJ Garden. ESJ Garden är ett företag som jag har startat upp som håller på just med gräsmattor och trädgård. Och jag tyckte det skulle vara väldigt roligt att du skulle få följa med på olika projekt och olika uppdrag och se vad som händer exempelvis. Självklart så kommer ju även det handla mycket om trädgården här hemma som vi gjort tidigare. Men som sagt, vi går ett lite annat steg framåt och kommer ut på andra gräsmattor också. Vilket jag tycker är jäkligt roligt. Och jag hoppas verkligen att du tycker likadant som mig. Gräsmattan här hemma nu då. 2 veckor sedan var det jag klippte väldigt snabbt. Som sagt, ingen film tyvärr. Men jag tänkte då idag att vi ska filma lite. 2 veckor har gått och gräsmattan den är väldigt övervuxen. Den har verkligen skjutit iväg nu i höjd i och med att vi har fått ett varmare väder. Idag så har vi ungefär 20 grader, 18-20 grader och ösregnat till och från i en vecka nästan. Så att nu har verkligen gräset fått all den energi som behövs för att den ska flyga upp. Så jag tänker så här att vi börjar med att klippa gräsmattan. Det kommer ju bli skoj, eller hur? Ja, jag tänkte ju innan vi klipper så kan vi ju se hur det ser ut här med här jättehöga gräset. Och ja, det har ju verkligen växt. Och det är ju bra, då får vi klippa lite mer. Så vi kör väl på eller? Ja, jag har ju valt Honda som klippare, eller en av dem. HRX 537. Den här har en 200 kubiks motor och standard brukar ju vara 167 kubik tror jag. Så den här är lite större. Och i och med det så orkar den lite mer om det är högergräs eller om det är blött ute. Liksom, den bara kör på. Honda har ju också ett knivsystem, alltså med 2 knivar under. Som dels finfördelar gräset väldigt bra. Och sen så genererar ju Honda-klipparna en väldig sugkraft. Så att man ställer ju rent gräsmattan väldigt bra med en sån. Jag är nöjd så länge som jag har använt den. Och det är ju ett antal veckor nu. Så jag som sagt, det är en bra maskin. Inställningarna görs individuellt på varje par av hjul. Eller varje hjuldel. Ja, jag är nöjd. Så vi kör vidare. Så. Det är så skönt. Klippgräset.
blir lite stripes även om en Honda. Efter klippningen så kör vi vertikalskärning. Så vänta lite så ska jag hämta den. Ha Alet Kensington 20B. Det är alltså en gräsklippare som har olika kassetter som man helt enkelt byter ut. Just den här heter ju då Verticutter och det betyder att den skär genom gräset. Och skär då av utlöparna som sticker ut ifrån grässtråna. Och detta stimulerar då mer tillväxt så att gräsmattan blir tjockare. Och man rekommenderar att köra detta en gång i månaden. Eller lite oftare kanske, efter behov. Och man vill ju ha tät så det kanske blir lite oftare då. Riktigt trevlig maskin och riktigt rolig att köra. Som sagt, den har ju en massa andra kassetter som vi kommer att prova allt eftersom här. Men idag så är det Verticuttern som gäller. Ja, då har vi kört åt det hållet. Och nu kör vi åt det här. Så man får ett litet kryssskärning. Om man nu kan kalla det. Och det är det att om man missar med någon slags utlöpare så träffar man ju den på spår nummer 2. Så att jobb. Stripes blir det väl. Ja, då har vi vertikalskurit gräsmattan på 2 olika riktningar. Och ja, jag älskar verkligen vilka stripes den gör. Även om den är lätt, den här Alet. Ni kan även se skårorna som blir av den här Verticuttern. Jag är riktigt nöjd över resultatet. Men som ni ser så samlar jag inte upp allt dött material. Så att även om man tycker om de här stripesen så måste man nog ta Hondan och alltså dammsuga upp det som är kvar på mattan för att den ska bli snygg och ren. Så det är väl egentligen det sista som vi gör idag. Vi kör en sista varv med Hondan. Klippning nummer 2, då gör jag så här. Jag sänker ner klipphöjden till 0. Alltså, jag vet inte vad det är för klipphöjd på ettan på en Honda, men jag skriver det någonstans här så vi vet. Jag rekommenderar inte någon att klippa bort mer än en tredjedel av gräsets längd. Det gör jag idag. Och vi får väl se sen hur gräset hanterar det. Men att klippa så kort, det är ju första steget egentligen till att kunna klippa med cylinderklippare sen. Så att ja, den får bekänna färg, gräsmattan, och den är ju grön. Jag har klippt en del av gräsmattan redan på den här vad heter det? På den här det måste vara ett motljus. Så då kör vi. Här har vi klippt på det lägsta. Och ja, kan det vara 1,5 centimeter kanske max. Och här är på
på ettan och det kanske är 4. Den här höjden är ju en suverän höjd att köra på om man tycker om lite högre gräs, om man inte tänker köra med någon cylinderklippa eller liknande. Det blir riktigt snyggt också. Men den här är nästa steg då till cylinderklippning. Ja, vi kommer få se. Det kommer bli jättebra. Men som sagt, jag rekommenderar inte någon att göra detta. Den här gräsmattan är ju avjämnad ett antal gånger och nivåreglerad. Så att klipper man så här lågt på en annan gräsmatta så kanske man skarperar gräset, att man kommer ner i jorden. Och det tycker inte gräset så mycket om. Och det blir riktigt fult också. Men just den här gräsmattan, den är alltså superjämn. Så då kommer det inte bli någon skarpering på gräset. Så därför är jag ganska så säker på att detta kommer bli jättebra. Ni ska få se också. Häng med! Tre dagar har nu gått och gräsmattan har ju hanterat detta väldigt bra. Detta är såklart ingenting jag rekommenderar att någon ska göra fortfarande. Det här är en drastisk åtgärd och din gräsmatta kanske inte fixar detta på ett så bra sätt. Nu får gräsmattan vila och återhämta sig. Ja, jag får tacka dig att du har stannat kvar till slutet. Och jag tycker det är jätteroligt att ni hänger med. Så syns vi i nästa video. Och är det så att du inte prenumererar nu, så tryck där nere på knappen så du inte missar nästa gång det händer någonting här. Ni får ha det bra. Hej då!